Så där ja, tjena tjenare allihopa. Som ni vet så pratar jag engelska i min första. Och så sånt där. Och så sa jag att jag inte skulle spela på min fritid. Men nu hade jag lite tråkigt och valde att spela lite nu. Och ska vi bara ladda in här. Ja, som ni ser här har jag hittat lite diamonds. Så jag tänkte att jag kan väl ta... Fan vad det ska... Nu så. Så jag tänkte att jag tar och börjar streamen med det här. Och sen så kommer jag leta efter lite mer diamonds och fixa hus helt enkelt. Så att ja, jag ska väl börja med hugga. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 diamonds. Ja, nu har jag bytt skin bara för att ja. Jag är fortfarande Dream och lite PewDiePie också för att vem älskar inte PewDiePie liksom? Och vem älskar inte Dream liksom? Ja. Jag dog senaste gången vi... Eller senaste gången jag körde. Så det var lite tråkigt så jag tappade mina grejer. Men ja, det är ingen fara alltså. Så att ja, ska jag väl leta efter lite mer diamonds kanske, eller så ska jag gå upp och fixa hus, tror jag i alla fall. Så att jag inte ramlar i lavan här. Dör. Så nu ska jag bara hitta en väg upp. Där har vi lite iron. Ja, nu vet jag att thumbnailen eller ja, står på engelska. Men jag har fått ta och byta den sen. Sen bara så ni vet så är jag jätterolig på det här med att crafta saker. Alltså okej, okay. Och kolla här. Här är 4 emeralder som jag hittat i den här grottan. Det är jävligt coolt ändå, för jag brukar aldrig hitta emeralder i sån här, ja, i grottor. Jag kan fixa 36 stycken, spara lite. Ja. Nu ska jag väl ta upp och sen ja, nu ska jag väl fixa lite lite, vad fan heter det? Ja, lite armor. Ja, jag då. Vi drar järnarmar. Guld håller typ inte någon alls. Att, eller så tar jag fixa lite obsidian. Sådär ja. Och sen så bara har vi mitt crafting table. Där har vi det. Bam. Och sen tar vi sådär. Sådär ja. Nu har jag en spindel där. Inte för att det är någon större fara, men jag har bara ett stensvärd. Eller jag har ett järnsvärd, men jag använder mitt stensvärd nu. Jag vet inte varför jag gör det. Men jag ska nu ta och byta till mitt järnsvärd faktiskt. Fan, jag ser ingenting heller, så jag ser inte om jag blir klar med den eller inte. Sådär, nu. Jag behöver... ta bara lite här. Ja, vänta, jag ska bara kolla lite snabbt. Ni ser ingenting, okej. Ja, 3 stycken och en bok. Jag har glömt bort hur man gör, okej. Förlåt. Det var länge sedan jag spelade Minecraft, okej. Ja, men jag ska ta och göra lite... en liten nederportal. Så försöka hitta ett
ett litet Nether Fortress. Inte för att jag har haft någon tur med det någon gång när jag spelar Minecraft. Men ja. Vi får väl se om jag har tur den här gången nu när jag streamar. Tack ändå, Alex. Ja, det var min lillebrorsa som kom in. Ska vi väl ta och ta lite kossor. Hon behöver jag. Ja, sådär, nu räcker det här. Sen så kan vi börja gå upp, tycker jag. Ja, just det, jag har ingen plats. Behöver inga diorites, i alla fall. Vad det fan man säger. Ah, ja. Jag ska bara stänga min dörr lite snabbt. Sådär, ja. Just det, sådär. Sen har jag mitt lilla sköld. Så kan jag sådär. Det tycker jag är bra. Om jag inte... Nej, just det, jag har ingen. Okej, jag är inte Dream, okej. Låt mig vara. Och om ni är inne får ni gärna skriva i chatten så jag kan snacka lite mer också. Åh, du utmanar mig. Du utmanar mig här. Get you. Där är väl lite guld. Oh my god, vad mycket emeralder. Vad fan? Är jag dum eller har de fixat en jävla uppdatering så emeralder är enklare att hitta, va? Hittar ju aldrig emeralder jag i såna här grottor. Antingen har jag världens jävla grotta eller så har de gjort en jävla uppdatering. Jag vet fan. Skriv i chatten om ni vet om jag har eller om de har gjort någon uppdatering. Ska jag försöka hugga mig upp då? Där är min säng. Okej. Okay. Ja, det var min brorsa som kom in återigen. Men det är ingen fara. Antingen så har jag... Jag vet inte fan, jag måste sätta på kommentarerna också så man kan skriva lite där. Och jag vill bara ge en... En liten shoutout till, ja, om det är någon som kollar, ge en shoutout till Elliot, det är, eller ja, Mr. L07, om ni vet vem han är. Det var egentligen han som fick mig att börja med sånt här, så jag skulle vilja ge en shoutout till Mr. L07, så, eller ex-Mr. L07, men man kan söka på Mr. L07. Han har 900 prenumeranter, jag vet inte riktigt. Exakt hur många. Men han har 900 prenumeranter och nära 1000 prenumeranter faktiskt. Så gå in och subba på honom tycker jag. Så skulle jag bli glad och han skulle bli väldigt glad också.
Så in och subba på hans kanal. Så skulle det vara jävligt nice. Nej, men nu ska vi ta och fixa. Nu ska vi ta och gå upp då. Så att jag kan komma ur den här caven. Så att det blir en lite roligare. Roligare. Video. Eller stream rättare sagt. Och nu om ni undrar varför jag gjorde så. Eller ja, varför jag sov. Var för att jag skulle se om det var dag eller natt. Och är det natt och så kommer jag upp dit. Och sen så bara är det en jävla creeper rakt över mig. Som bara springer mig och så bara dör jag. Så det är inte så jävla kul. För då kommer jag inte kunna komma ur. Vad heter det? Grottan här, som jag kommer inte ihåg vart jag kommer ifrån. För jag kommer inte ihåg någonting. I alla fall när det gäller Minecraft. Åh, nu går vi till en annan grotta. Jag kan ta och sätta den där. Det skulle bli så mörkt. Kommer vi upp här. Jävlar. Okej, okay, det är säkert. Ser det ut som i alla fall. Gud, kan jag sätta ett block eller? Ja, har ni haft en bra dag då? Den här underbara lördagen. För det hoppas jag verkligen. Ja, oh, gud, jag hoppas det inte är någon lava här nu alltså. Då blir jag ledsen. Ska vi fixa lite här bara. Ska bara fixa lite här med vad heter det? Lite inställningar här bara. Så där är klart. Fixar vi det så där. Hoppas jag är snart uppe. Bam, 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 bam. Så jag hoppas att vi är snart uppe. Ja just det, om det är någon som vet med de här inställningarna som är här. Jag har ingen aning. Jag vet inte, det ska väl stå typ så i någonting X, Y, Z. Men jag har ingen koll på det där. Så att, jag vet ju inte vilken som är Y12. Och sen så när jag ska leta efter Diamonds och streamar ni bara, vadå, det där är inte alls Y12 så här. Då får jag väl be om ursäkt för jag vet fan vad som är Y12 eller något sånt där. Så ja. Sådär. Lite kol. Allt är bra att ha. Kanske lite jobbigt att ha den där. Gud, jag hoppas vi snart är uppe. Fan. Så jävla tid. Yes. Vi är uppe. Jag kan sätta ut ett block. Åh, oh, vänta. Är vi här igen? Oj.
Hittade du där borta någonstans eller bakom någonting här? Och här tänkte jag bygga mitt hus. Inte så nice, men det funkar, det funkar. Oj. Ska vi dra lite dream här? Ja, det var här jag gick nu. Tror jag. Ja, det var det. Bra, då har jag en grotta här. Sen försökte jag få en räv här. Och så då satte jag ut massa sweet berries när jag försökte mata den. Men ja, jag kommer nog ta och bygga mig vidare. Så jag ska ta och fixa en spade. Där är min working bench. Så, sen fixar vi så. Perfekt. Där så kan vi börja gräva lite. Lite flint. Flint. Ja, hur man säger det. Jag behöver ingen sån där. Så jag tänkte rensa det här området och sen ta och bygga mitt hus här. Ja, där är jag. Så ja. Jag kommer inte gå så himla snabbt och fixa, men ja. Förlåt om det tar tid. Kanske kan ta och göra så här faktiskt. Fixa, kolla här. Eller? Där kan jag fixa sen. Layout. Skit i det. Fortsätter vi bara. Tänkte se om jag kunde speeda upp er för de som kollar. Jag kommer kanske börja streama på Twitch. Där jag har min egna lilla, alltså Twitch äventyr, om man ska säga så. Så nu ska jag bara rensa all jord här. Så är jag snart klar. Eller så tror jag bara bygger det här. Och ska jag rensa det där sen. Men nu orkar jag verkligen inte göra det. Ta fram de här. Hur stort ska det vara då? De här kan jag. Nej. Eller? Jo. Vet du vad? Jag tar lite jord här. Fixar sådär. Så kommer det att bli så här gräsigt så småningom. Så blir det lite jämnt här. Oj. Ser lite snyggare ut. Jag kommer nog försöka framkalla Wither och försöka ta den. Men det kommer nog inte vara inom kort, utan det kommer nog vara ganska lång tid. Okej. Den. Just det, jag sätter ut den här borta. Ni ser ingenting. Sådär. Ni såg ingenting. Sådär. Kanske lite snabbare. Vänta. Där ja. Fixar lite.
Sådär. Jävla mycket saker att logga här då. Sådär. Så får jag ta de här träden sen. Oj, det där såg ni inte. Perfekt. Kan vi fixa här så länge. Sådär, lite mer utrymme. Nu så. Ska vi nog ta och bygga huset nu. Jag tänker typ här. 1, 2, 3, 4. Sen typ, oj, här borta. 1, 2, 3, 4. Sen där borta och sen där borta. Men då måste jag fixa lite mer oak. Och där har vi det. Kan vi fixa här va? Åh, tycker jag. Det tycker jag. Sådär. Ja, om ni undrar, som ni såg, då är det lite Dream PewDiePie här. För att, som sagt, vem älskar inte Dream och vem älskar inte PewDiePie liksom? Okej, okay, ska vi få lite Dream Plays här? Okej, okay, det var inget. Jag ska bara. Och du ser, inte nudda något block där ens. Oh, boom. Aj, fy fan, jag suger på det här. hugga lite trä, hugga lite trä. Sådär. Måste ta sova snart också så att det inte kommer någon monster. Orkar inte döda massa mobs. Nej, nu går det inget bra här. Det här kommer vara nackdelen med att komma upp till mitt hus. Men jag kommer nog fixa en typ räls, tror jag. Om dörren är typ här så vi kommer jag ta en räls typ ner dit. Eller och typ så en räls ner dit. Så här, nice. Här tycker jag. Sådär. Då har vi fixat det. Nu kan jag ta och sova. Så slipper jag dö. Oj, sådär. Och fråga inte vad jag heter. Det är gammalt, det är gammalt. Vart har jag min mat då? Där. Sådär. Jag märker att jag måste fixa mat också. Sen har vi den där. Och jag ska fixa full armor snart. Åh, du skämtar. Okej. Det funkar inte. Ah, ja. Sådär. Pam, pam. Sådär. Så, så. Så, så. Sen ska jag fixa lite glas senare då. Ser. Dream place. Let's go, man. Måste fixa mer. Ja, det måste jag göra. Då får vi väl ta och fixa det då. Eller ska jag köra med sån här? Nej, Oakwood är fin. Snyggare va? Eller? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Om vi inte kan blanda lite då. Fan, nu kan jag inte göra ens hopp. Nu kan jag inte ens hoppa. Åh, hej. Nej. Förlåt, jag är så jävla dålig på det här. Så att det är läskigt. Där uppe kanske. Här har vi lite mer sweet berries. Jag måste få en kossa. Som min lillebrorsa sa. Lite läder och sugar canes. Ja, på tal om sugar canes.
Så. Okej, vet du vad, jag tänker typ bara gå för det här verkar inte gå så jävla bra här alltså. Så har jag inga 20 kins eller sådär. Nu har jag plats med mina 20 kins. Då kan jag fixa det här nere. Faktiskt. Lite sugarcane plantage. Det är väl trevligt. Ja du. Kvar. Nu är de där säkert jättebra sen då, eller inksack, men ja. Ska vi se om jag kan. Varför försöker jag ens göra en kombo när jag inte kan göra? Släng ut stensvärde. Sen då behöver jag, för då kan jag göra lite pilbågar. Nej, inte pilbågar. Vad heter det? Oh my god, jag fick en kombo. Hur bra är inte jag? Eller vad fan det heter. Nu kan jag... Okej. Okay. Sådär ja. Lite ägg. Det var roligt att ha. Vad ska jag ta bort här då? Ja, jag behöver inget dirt. Det kan jag ta fixa sen. Creeper. Oh man. Okej, det där var jättecringe. Satan i gatan. Så jag måste fixa järn. Sådär. Jag måste fixa lite kistor också. Vart lör det då? Där har vi. Har vi någon oak? Nej, det har vi inte. Jo, här borta kanske, eller? Eller? Jo. Eller? Jo, då var det. Ah, just det, jag måste... Sådär. Oh. Sticks. Så har vi lite kyckling där också. Vart har vi där? Så. 44. Nej, vi behöver mycket mer, känner jag. Här är det sån där mörk... Oj, jag måste äta. Här har vi, eller? Ja, det hade vi. Jag använder en stenpickaxe för tillfället, för ja. Bara använda den här bara, sen ska jag byta till Gud, vet du, nej, vet du vad. Vet ni vad? Så. Nu. Kanske blir lite enklare att byta. Åh, en kossa. Okej, nu är det att göra en bok. Ingredienser, alltså, så här, min lillebrorsa. Han är så här, jag är typ så här. Hello. Han är så här skitbra på Minecraft. Han är riktigt bra. Fick jag nog, nej, fick ingen läder va, eller ramlade ner eller? Nej, ingenting. Han är riktigt bra på Minecraft. Så att... Oh my god. Ja. Han är faktiskt riktigt bra, så... det är därför han... hjälper mig lite ibland. För att jag är inte bra
men jag tycker Minecraft är så jävla kul. Så liksom, ja. Jag vill, alltså så här, jag vill inte sämst, men jag är inte bra. Nu ringer någon, har jag skjuter det. Där har vi det, fixar vi där. Okej, då har vi en stack och åtta. Ursäkta mig en liten stund bara. Nej, jag fick ingen läder. Men det är lugnt, det är lugnt. Där ser ni. Min lillebror är kingeling alltså. Jag behöver inga sådana där. Så kan jag fixa sådär. Nu behöver jag bara läder. Vad ska man här då? Jag behöver väl ingen slimeball så? Nej, jag tror inte det. Annars kan vi hämta det sen. Eller så bara... Nej, skit i. Skit i, skit i. Nu ska vi jaga en kossa. Det där var absolut inte meningen. Jag lovar. Ska vi leta rätt på lite kossor här. Försöka få lite läder så att jag kan fixa en bok. Så. Så där, hoppa upp här. Har jag min säng? Ja, det hade jag bra. Så där. Varför sparar jag på min working bench? Jag vet inte. Åh, en gris. Ja du, jag vet inte vad jag ska slänga. Jag får väl slänga lite kobbel så länge. Så där. Åh, nu börjar det bli mörkt. Varför kan jag inte göra några kombos för? Ja, då tar vi och sover lite tycker jag. Så där. Så slipper jag dö av mobs. För det gillar ju ingen här att dö av mobs. Och så är jag med respawn ganska nära. Men nu har jag en respawn där om jag inte... Ja, just det, jag tog sönder sängen så att det var inget. Jag skojar bara. Vart kan det finnas kossor? Dock så är det här ett jävla... Åh, just det, här har vi jättemycket oak wood. Ja du, vad ska jag... Nu jag måste leta rätt på en liten kossa. Åh, där har vi tre kossor. Vilken jävla timing. Eller vilken tur jag har, rättare sagt. Nu gäller det bara att de spånar, eller att jag får lite läder av dem. Sådär ja. Då har vi... nej, vet du vad? Jag måste ha den här. Jag kan slänga ut lite sån där, för jag har jättemycket.
Där. Fixa lite käk. Lite matt. Så jag har. Sen, eller? Vet du vad? Nej. Åh, nu får jag mina kombos här. Let's go. att jag har kvar de här. Lite ägg. Tillägg. Tackar. Sådär. Ska vi gå ner? Nej, vet du vad? Vi kan ta de där grisarna sen. Jag måste... Ja, just det, jag har ju pumpa. Då kan jag fixa en pumpa varm. Måste jag fixa en... heter det? Åh, nej. Jag har sån jäkla tur, alltså. Okej, jag måste sluta ta upp min... Jag måste sluta ta upp min säng nu, för hade jag dött där då hade det varit jävligt tråkigt, alltså. Men, ja, nu är vi klara med det i alla fall. Så att, där har jag min working bench. Bam, bam, bam. Och så var det här uppe, va? Då har vi en bok. Let's go, man. Sen... Nej, det var inte så det var. ni får inte kolla nu. Varför satte jag i trä för? Det där var bara jättekonstigt. Sådär. Då har vi en enchanting table. Okay. Nu sitter min lillebror i bakgrunden så att ni vet. Sådär. Bam, bam. Sådär. Sådär. Bam. Va? Ja. Det är lugnt, eftersom jag hittar, eftersom nu har jag hittat värsta skogen där borta med bara. Ja, jag tänkte det, stekare tror jag sagt, men ja, samma sak. Åh, shit, nu är det hus, ja. Det är jag jättelålig på att fixa, men det är ingen vara såna här riktigt jävla hus. Va? Ja. Du vet, eller är det trapporna? Så att det blir en triangel, ja. Ja, det är det jag är så dålig på. Men jag måste ju lära mig då. Ännu mer måste jag ha. Jäklar. Jag har lite diamonds kvar här. Så att... det är väl sånt där trö man kan göra en smoker av. Som jag har. Ja. Huggträ, alltså du får inte göra det till plankor. Nej, det vet jag. Så måste du ha en smitt, så måste du ha en sån där. Till. Ja. Vad gör jag? Sådär. Sen kan vi sätta ut min säng här. Sådär, respawn. Och sen sticker vi och hugger lite trä. Ja, nu kan vi... Ja. Sådär, ja. Nu har jag en smoker. Just det, det skulle jag göra. Pop. Sådär. Oj, varför jag... Ja. Inte sådär. Utan där. Oj. Nu så. Ja, som ni märker, jag är ur
usel på sånt här. Ja, vi kan ta. Har vi? Nej, just du har inget träd och det ska du fixa. Det är ungefär typ 7 stycken iron för en ett kol. Ja. Så skulle du kunna ta hälften. Ja, jag kan fixa det sen tycker jag. Kan vi fixa lite så här också? Så, aj, jävla vad rädd det blev. Sådär. Sådär ja. Off we go. Bygger hus och lämnar det. Ja, det gör inget. Jag vet ju var det ligger så att... Ja. Sådär. Nu behöver vi jävligt mycket. Ja, nu gick den sönder. Då kan vi ta och fixa den. Ja, så jag kan göra sådär. Vi kan göra en av ingenting faktiskt. Jo, det kan vi. För mig gör sådär. Så. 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 Så fixar jag bara 3 järn så länge. Om jag inte har... Ja, jag menar guld. Ja. Snabbt, det går snabbt. Så nu får jag äta så här. Nu ska jag äta så här. En till. Sådär. Så. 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 Sådär. Kommer dock gå sönder snabbt, men det är ingen fara. För jag har lite mer järn igång. Guld. Ja, guld. Ja. Så vad man säger järn. Ja, den gick redan sönder. Ja. Sådär, tar vi lite guld. Så. Och så. Och som ni kanske har märkt så lämnar jag alltid mina saker och glömmer att ta med. Som alltid iron. Va? Som alltid iron. Nej, alltså när jag menar arbets- eller working benches och furnaces när jag bygger och sen så glömmer jag ta med dem. Så här, nu lär vi väl ha, ja, 3 stackar precis. Nej, sådär, jag behöver inte ta med mig något mer. Sådär, nu kan jag bara dra hem. Oh, äpple. Det vill jag gärna ha. Mm. Oh, jag kan fixa golden apple. 6 obsidian har jag. Nej. Läder behöver jag inte. Om jag inte ska göra böcker sen då, men... Ja. Oh, yes, ännu mer sugar canes. De... Så jag fixar det. Ja, det var det jag tänkte. Ja. Bra. Här framme va? Ja, exakt. Pop, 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 pop. Fan, kan ju inte springa någonting alltså. Är det som jag har väl den här innan antar jag. Ja. Så där. Nu har väl allt inte fixat än. Just det.
Ja, jag vet. Så. Nej. Ingen som kollar just nu, eller vad? Just det. Så där, ja. Vet vad. Nej. Jo, det är så, så två ner och så tre till. Vad gaggar? Vänta, men jag. Ja, så där. Så där. Fem. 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 Drar upp dem till 10 sen så. Sådär. Jag drar alla över räcka antar jag. Ja just det, jag måste fixa en dörr också. Där. Jag tänker att den kan vara här va? Ja det tycker jag. Kan man fixa dubbeldörr annars? Ja just det, kista måste vi exakt. Så. Kistor, de kan väl lägga här va? Tycker jag. Kan väl lägga in massa skit. Eller inte skit, men jag ska. Nu ska jag bara lägga in allting och så sortera allt här bara. Så. Så, så. Sen kan vi ta ner den. Den. Ja, det där tycker jag blir bra. Sen den. Så den. Och så dem. Sen den. Sådär, ja. Sådär. Sen ska jag. Ja, nu har jag inte tillräckligt, men. Så där, nu har vi all mina iron. Och sen ska vi bara ta den. Lägga in den där. Ja, just den här måste jag ha. Bam, bam, bam. Bam. Sen så. Ja, det enda jag behöver göra nu är väl att fixa lite av den här. Lägga in där, bara för att säkerhets skull. Ifall jag inte dör, eller ifall jag dör, och ja. Tja, den som är i chatten får gärna skriva. Så skulle det vara lite kul, så jag ser vem det är. Så, ja, den där är ganska bra att ha. De här med er som jag ska ha såna. Sen den är också bra att ha. Sådär. Oj. Så. Så. Perfekt. Nu kanske jag är lite för mycket, men det är nada problema. No problemas. Sådär.
Oj. Sådär. Snart har vi streamat en timme. Så måste jag, som förra streamen, när allting bara fastnade helt, när det bara frös. Jag ber om ursäkt för det. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände. Men det var bara mitt internet. Oj, vad gör jag? Internet som krånglar, för det är jävligt dåligt ibland. Och jag vet inte varför, alltså. Nej, nu gör jag jättefel. Jag tappar minne. Jag vet fan hur man ens gör såna här grejer. Bort med den. Sådär. Full iron. Let's go. Så där har vi den klar. Och sen kan vi göra lite tryckling, tycker jag faktiskt. Ni som är svenska förstår. Det är jättemycket snö. Det är inte normalt. Sådär. Ja, vänta. Jag kanske måste fixa så här. Vänta. Det går ganska snabbt där. Jag ska försöka logga in här och se om jag kan. Sådär, ja. Sådär, ja. Kanske. Det skulle vara så jävla mycket enklare med två skärmar. Får ta och köpa det sen. Sådär, ja. Har vi den klar snart? Vad behöver vi? Vi behöver fixa kol. Det är det vi behöver. Kol. Det här har jag inte tänkt ut så genomförligt. Det var inget. Det har jag visst gjort. Kobbel. Så. Okej. Just det. Det var det, ja. Jo, jag kan fixa med sånt här, tror jag. Okej, nu måste det vara så här. Nu ska vi se om jag är Big Brain Minecraft player. Jag kommer om några minuter. Så där, ja. I'm better. Ah, sikten sönder. Ah, ja, det gör inget. Gjorde jag lite för ett tag kanske? Ja, det gjorde jag. Men det gör ingenting. Så där så får jag jättemycket mer. Oj, det där var inte rätt håll. Vet du vad, sådär. Sådär. Bam. Sen har vi där. Där, och sen kan vi bara fixa den sådär. Sådär. Jag måste göra längre ner. Och så måste jag fixa en yxa också.
Okej, okay, jag gör säkert helt fel nu, men alltså... ja. Ska vi se här. Ah, nu förstår jag varför jag inte kan, ni inte kan skriva. Nu måste vi fixa lite här. Nej. Sådär.